Jag skulle vilja att ni stänger eran mikrofon. Jag stänger allas mikrofon just nu. Ni ska bara sätta på den när ni ska prata. Okej? Okay? Yes. Då tar vi här nu. Addition. Vi ska börja med addition. Till exempel 129,12 adderar med 13,05. Hur skulle man addera den? Så gör man så här. Jag berättar. 129,12 och sen har vi 13,05. Så ser ni att den är, kammatecken är ska vara i samma rad eller kolumn, heter det. Ental ska vara samma och sen tiondelstal ska vara i samma kolumn och sen hundradelstal ska vara i samma kolumn. Och sen adderar vi som vanligt. Så är vi 7, 1, kammatecken där, är vi 12, 4, 1. Fråga om detta? Nej. Inga frågor. Nej, vad bra att det är ingen fråga. Då har vi, ja. Är det någon som har frågor? Okej, nu ska vi titta på det nästa. Hur adderar vi det? Då har vi 57,6 adderar med 3,07. Okej, så kom ihåg som jag sa innan. En tal ska vara i samma. Samma rad så här som jag pekar nu. Och decimaltecken ska vara i samma rad. Och tiondelstal ska vara i samma rad. Och hundradelstal ska vara i samma rad. Om det finns ingen, till exempel 6 här. Om det finns ingen, ni kan sätta nolla. Okej. Okay. Ja. 7, 6, 9. 60. Det är 10. Okej. Fråga. Nej. Så det är enkelt, va? Det är jätteenkelt. Det är inte svårt. Vad sa du? Nej, okej. Nu ska vi titta på subtraktion. Okej, det betyder vi ska subtrahera. Så har vi till exempel 156,2. Eller 25 först då. Subtrahera med 39,76 till exempel. Okej, okay. Det är samma sak som med addition. Då har vi 156,25. Subtraheran med 39,76. Så kammatecken är samma rad. Tiondelstal är samma rad. Och hundradelstal är samma rad. Ental är samma rad. Hundratal är samma rad. Så viktigt är det. Jätteviktigt. Så subtraherar vi, så har vi 15 där. Det är det 9. Och den här blev 1. Om vi vill, då är det 11. Och det är 4. Och det här är 5. Om vi lånar 10 till där, då har vi 15. Då har vi, då blir det 6. Och det här har blivit 4. Då har vi 1 där
116,49. Fråga. Det är ingen fråga. Inga frågor idag. Okej. Okay. Nästa. Nej, men den jag förstår inte. Kan du repetera en gång till? Ja, vi ger ett till exempel. Ett till exempel. Okej, okay. Så vi har 597,32 så tar jag med 309,57. Så jag skriver där 309,57 och så subtraherar vi. Kom ihåg som jag har sagt innan, hundratal i samma rad, tiotal i samma rad, ental i samma rad, kommatecken i samma rad och sen heter det kolumn egentligen. Och sen tiondelstal i samma kolumn och sen hundradelstal i samma kolumn. Okej, okay. När ni har gjort den, då är ni redo. Så den tvåan är mindre, så vi lånar 10 där, så har vi 12, 5 där. Okej, okay. Den här blir 2 och sen lånar vi fortfarande. Då har vi 12, blir 7 där. Fråga där. Okej, okay. Då har vi lånat, då är det 6. Vi lånar fortfarande 10 där. Vi har ju lånat hela tiden, så har vi 16, då är det 7. Den här blir 8. Då har vi 8 och sen 2. Så har vi 287,75. Nick. Ja? Första, tio. Subtraktionen sju. Mm. Tre, inte fem. Nej, vi har 12. Det här är 12. Ja. Glöm det. Ja. Mm. Det är 12. Okej. Fattar ni det, hur man gör? Om vi lånar 10, 7 plus 6. Jag hör inte vad du säger. Du är långt, långt, långt borta i din mikrofon. Jag pratar om denna nummer. Jag hör inte. Tyvärr. Du måste gå närmare på din mikrofon eller du måste ha en bättre mikrofon. Eller komma till skolan så att jag kan förklara till dig sen. Okej, okay. Vi tar en annan exempel, ett annat exempel. Ja. Ursäkta. Kan skriva 12 12 innan 10? En gång till. Jag fattar inte. Kan skriva 12 nej. Andra exempel. Ja. Kan skriva 12 innan 10? Den här. Hade fahm علي يشرح له يعني بدل ما نكتب 10 نكتب 12 مثل ما كنا ناخذها. ايه ما في مشكله بس انا هيك بسويدي بيعمل.
Jag hör ingenting. Han, hon säger kan skriver 12 istället 10. Okej. Okej. Menar du att det ska skriva 12 där? Ja. Ja, istället 10. Nej. Då har du 14. Varför samma? Nej, nu har du 14. Hon menar att vi tar bort 2. Okej, okay. Ta bort 2:an, ja? Det går bra. På arabiska, vi gör det. Det gör ni på det sättet som ni förstår. Som jag har sagt hela tiden. Det är inga problem. Så länge att ni har skrivit, ni ska kryssa den, då fattar jag att ni har tagit bort den. Okej? Men det är onödigt om man säger så. Okej, nästa exempel. Hur skulle vi ta bort det ena, subtrahera den? Så 9 subtraherar med 0,8. Vad händer nu? Lägga 0 upp 8. Okej, vi ska skriva 0 där. Och kommatecken över kommatecken. Precis, jättebra. Och sen subtraherar man som vanligt. Okej. Okay. Då har vi 10 där. Så 2. Sen det här är 8. Så har vi 8. Det är inte så svårt, va? Mm. Ni får ge mig svar. Ni får räkna den och ge mig svar. Är det 0,135? Okej. 135. 0, 135. Vad säger Andra? Samma sak. Samma sak. Vad säger Andra? Jag hörde bara 2 stycken. Jag förstår inte, Annick. Vad säger Andra? Vi har jättemånga här i den här lektionen. Vad säger Andra? Kanske 0,025? Ja, 0,25. En gång till. 0,025. Ja. Okej. Okay. Okay. Oj. Noll komma 13 minus 0 minus 0,005. Ja. Ja. Vi ska skriva 0 över 5. 0 minus 5, det går inte. Ja, lånar. 12. 5. 12. Eller 2. Ja. 0. Nej. Inte 0. 1. Ja.
0,125 är svaret. Mm. Så ni får träna nu, verkligen. Jag tror ni måste träna verkligen på den här. Så idag har jag gått igenom två stycken igen. Så är det sidan 144 till 152. Uppgifter 58 till 111. Tills på fredag. Så jag hoppas att ni har jättemånga frågor på fredag. Okej. Okay. Ja. Nej.